Idag är vi på Gärdå konserthus. Då är vi i Molåkna. Nej, jag är pingen. Backdroppen är uppe i sin fulla. Du, jag och Petter. Och så var det en kille som stod så här i vägen, skitlångt hår hade han. Så jag bara sa till dig, så du, då är det du som körde. Så bara, kör fan. Och så körde du, så bara, nej vad fan. Det är lugnt så här. Du körde förbi han liksom. Och så stannade liksom så här. Och alltså kom han springande skitsnabbt så här. Jag bara, kör. Så bara, nej vad fan ska han kunna göra? Så hoppade han, så här superhjälpigt. Så han hoppade liksom över bilen. Så hade han en sån här som han klyver virke med. Så klyver han hela bilen. Så jävla sjukt det då. Ja, sen så bara stack han. Så det var bara att han klöv bilen. Så vi var ju satt i där. Vad fan ska vi nu komma till nästa ställe? Det var så här, skitkonstigt. Eller hur? Det var här liksom. Så då var du tvungen att stanna. Körde jag? Ja, då tvärnitar du. Jag bara, körde jag den? Så då klivde han bilen. Vad fan är det där? Vet där då, titta. Jävla grej. Snart tack för förbandet. Jag ska köra en liten stund. Så det ska bli kul det här. Spela in för lite folk man känner. Så jag ska springa ner till logen nu. Kolla hur grabbarna mår. Han och män är nervösa idag. Jag hör hur det blinkar. Tjena! Håller ni på med då? Värmer upp lite. Man brukar ta det där fingret över alla tre steg. Nu kan jag få fånga upp lite. Eller ska vi spela jazz? Vi spelar jazz. Underställs fantomer. Vad fan filmar ni när det är så jävla fula kläder? Vad fan ska vi annars göra grejer? Jag tror det blir bra. Ja. Det tror jag. Absolut. Men till och med trummisen verkar lite spattrigt idag. The second set is just coming up and I'm freaking out. I'm like a maple leaf during the fall. Man har två när man säljer. Nu kommer du med. Ah, nice. Du är med. Du är med. Och du är med. Och du är med. Vad sa du? Bra jobb idag. Vad trevligt. Det är alltid trevligt att spela jävla. Man känner sig hemma och folk. Nej, men det var... Det känns såhär, jag vet inte hur jag ska bli klar. Jag känner mig upprymd och lättad på samma gång. Ja. Jag måste bara visa i så fall. Ja. Det gick ganska bra. Kapitalisten. Och Reinfeldt var det. Och Oli. Lill Oli. Vart är när jag spelar ett E istället för A där på Spanien-låten? Ja, jag trodde det var jag som spelade. Nej, jag. Ja, men jag frågade dig. Jag såg nog att du spelade ögon i mig. Nej, det skulle jag aldrig göra. Ja, nu har vi alltså genomfört spelningen på Gärdå konserthus som skymtar i bakgrunden. Ett slott av blått klinker, eller kakel, jag vet inte. Det är Höganäs, är det? Höganäs krus, ja. Som de har målat. Det här är ju egentligen ett stort Höganäskrus som de har målat. Ja, det är exakt vad det är. Och det gick bra. Det var lite svårt idag när vi har stått och trängts på sådana här små scener i ett par spelningar. Och så kommer man hit och så är det stort och långt ifrån varandra när man saknar varandra liksom när man spelar. Men jag tycker vi räddade det ganska bra. Det blev en bra spelning till slut. Ja. Och imorgon är det Sandviken.
då. Hur många spelare är det kvar då? 16 va? Ja, 16, exakt. 16. Där är faktiskt våran buss också. Har vi tur så får vi se hur den åker härifrån. Ja. Av otur så står den kvar. Men du, tror du att... Jag orkar inte vänta på dem. Nej, syns vi imorgon då eller? Ja, klart vi syns imorgon. Häng med oss då är vi i Sandviken. Perfekt.